Vi pratade en del om vilka typer av föräldrar vi ville vara. I alla fall vilka typer av föräldrar vi inte ville vara. Jag lärde känna min pappa när jag blev typ 16 år gammal och började jobba med honom. Det kom man till de frågorna som jag har burit med mig hela livet. Jag vill inte att mina barn ska känna sig av, liksom. Ingen hade kunnat berätta för mig hur det är, för jag hade inte förstått eller trott på det. Hur trött man skulle vara, hur liksom känslomässigt dränerande det kan vara. Men helt plötsligt har man de här små människorna som tycker att man är liksom det coolaste som finns i världen. Det är det underbaraste jag gjort, men det är också det jobbigaste, alltså energimässigt. Jag kan sakna saker i mitt liv som jag hade tid med förut. Jag och min sambo, vi hinner inte lägga tid på varandra på samma sätt som man gjorde innan. Om vi ska kunna ta hand om dem så måste vi också ta hand om oss själva. Vi sitter och ritar, om vi tittar på tv, alltså vad vi än gör, så vill jag ge dem känslan av att jag är där. Att kunna komma som man är och att ta sig tiden att prata med andra pappor har givit mig massor. Och jag tror att jag har blivit en bättre pappa.